Hej Dino. Hej. Du är just nu i ledningen i en röstning på Södertäljes hemsida till Ålstad-matchen. Hur känns det? Ja, det känns väldigt roligt och att många tycker att jag borde vara med i Ålstad-matchen. Och det ska bli roligt att representera Södertälje om jag blir vald. Då, jag vet inte. Vem förutom dig själv tycker du ska representera Södertälje? Ja, jag får gå med Jonell Smith. Det är han som är vår stjärna då, och han har väl hållit oss. Nej, vi har haft det tufft och ja, han, utan tvekan. Är det någon speciell aktivitet under helgen som du ser fram emot ifall det skulle bli utvald? Ja, men Ålstad-matchen är väl den stora aktiviteten där jag ser fram emot. Men kanske trepoängstävlingen, det är väl något jag gillar speciellt. Och hur känns det att din tränare Bedran ska coacha ett av lagen? Ja, det är ju roligt. Roligt för oss och roligt för honom också givetvis. Som rookie coach går direkt till Ålstad-matchen, det är väl väldigt roligt. Då hoppas jag att vi ser dig i februari. Tack.